Vi fortsätter med exceptionshantering hantering och skapar oss ett nytt projekt som vi kallar för 11.2. DIV BY ZERO Kanske är det som så att ni redan nu anar vad det är för någonting som vi ska göra. Och jag tror att ni har rätt i den också. Vi skapar oss ett nytt projekt och en ny fil. en klass att lägga sakerna i och en mainfunktion funktion att skriva sakerna i. Jag vill göra några floatar. Jag ska dividera som ni säkerligen har gissat det fram till. Jag vill ha en täljare och jag vill ha en nämnare och jag vill ha ett svar som vi kan initiera till noll. Det som jag vill göra är att jag vill räkna ut ett svar som täljare genom nämnare. Där har vi täljare. Svar är lika med täljare genom nämnare. Det är det jag vill göra. Och sen vill jag skriva ut det där svaret också. Svaret är någonting helt enkelt som ligger lagrat i variabeln svar. Vi testar och kör det där. Svaret är 1,66. Låter ju fint det där. Men låt oss nu säga att vi dividerar med noll. Och eh, det är inte bra att dividera saker och ting med noll. Det kan gå rätt illa när man dividerar med noll. Så det där skulle jag vilja lägga i en sån här try-catch-sats igen. Så jag surroundar det där med en try. Så vi försöker att göra det där och så catchar vi det där felet. Fast nu vet jag inte om det där kan bli fel eller inte så det jag vill göra är att jag vill kontrollera för att dividera 5 med 0. det, är ju, det kan ju vara mycket lagligt. Det kan ju ge oss ett svaret minus infinity eller någonting en liknande. Sånt där. Eller plus infinity, det beror sig på vad t är. Men jag vill i alla fall kunna fånga upp ett exception men i det här fallet så finns det kanske inget riktigt exception som vi kan använda oss av. Men om l, om det här nämnaren är en nolla, då har vi ett problem i alla fall därför att nämnaren kan inte vara noll. Det finns ju vissa lägen där Systemet kan ge upphov till exceptions där exceptions inträffar. Det jag vill visa nu är att det finns även ett sätt för oss att skapa exceptions. Låt oss säga att vi gör ett exception som vi kallar för Divide by zero exception. På det här sättet. Så i den här satsen så skapar vi en täljare och en nämnare. Om nämnaren är noll ser vi själva till att raisa ett exception. I vissa språk heter det raise förresten. I C-sharp säger man throw. Så om det här inte går, om nämnaren är noll alltså, då ser vi till att kasta iväg ett exception. Vi ser till att skapa det här exception. Exception kallar vi för divide by zero exception. Och jag vill catcha just det där exception. Jag kan kalla det för x om jag vill. Jag kan kalla det för vad som helst. DBZ för divide by zero exempelvis. Eh, skulle jag kunna skapa där och jag kan då ge det här felmeddelandet som då bör komma att eh, du kan inte dela med noll. Är det du dig Inget i tvåan. Vi kan dessutom naturligtvis skriva ut det här felmeddelandet dbz också så att vi får reda på vad det där svaret var för någonting eller vad felmeddelandet innehöll. Så den ena nya grejen här är att vi kan använda ordet THROW för att själva skapa oss felmeddelanden. Vi använder catch för att fånga upp eventuella eh, sådana här exceptions. Och nu kommer vi till andra nya grejen. På samma sätt som vi kan använda try and catch så finns det även någonting som heter finally. Finally är någonting som alltid körs. Vi kan skriva ut det exempelvis här att eh, Finally Körs Alltid Bra ställe att städa efter sig. Därför att om vi triar att göra någonting och vi får ett exception så landar vi på där vi catchar det här exception. Efter vi har catchat ett exception så kommer vi till klausulen finally och finally-blocket kommer alltid att exekvera. Oavsett om det här gick eller inte, om vi catchade något eller inte, så körs alltid Finally. Vi tar och provar det här programmet. Trycker på play-knappen och vi får ut ett svar. Och Det står Finally körs alltid. Jättebra! Om vi tar och ändrar det här att vi dividerar med noll och kör det där. Pang! Du kan inte dela med noll. Lärde du dig inget i tvåan? Och Här skriver vi även ut den detaljerade filmmeddelanden. Här kan man också se att det verkar vara i Div by zero på rad nummer 9 som saker och ting har gått fel. Och även när vi throwade ett fel så kör vi den här eh, finally-klausulen. Så, try catch finally innebär att vi kan throwa våra egna eventuella exceptions om vi har lust med det och de här exceptions som vi har throwat iväg kan vi då catcha upp och namnet här ska ju naturligtvis matcha också. Finally kan vi lägga på en try catch-sats och finally den kommer att köras oavsett om vi, om vi får ett exception eller inte. Om vi till exempel har öppna filer eller någonting och vi behöver stänga filerna så är e finally en bra ställe att göra det på. Så nu har vi sett även hur vi kan fråga iväg våra egna fel och att det finns någonting som heter Finally också.